Hej, mitt namn är Felicia Sparrström och idag ska vi köra skuggboxning tillsammans. Passet fungerar både för dig som sitter och dig som står. Och om du står upp så vill jag att du ska stå lite bredare än höftbrett isär och båda bena parallellt. Och innan vi börjar så ska jag gå igenom de tre grundslagen som vi ska använda oss av. Och det första vi kommer göra är våra jabbar. Då vill jag att ni tar upp händerna och skyddar hakan, eran gard. Att ni kurvar ryggen lite grann och att ni pressar hakan lite lätt mot bröstkorgen. Och så vill jag att ni ska ha under hela passet. Så grundslag nummer ett, jabbar rakt ut och rakt in. Och handen som inte slår skyddar eran gard, eran kind. Så raka slag, jabbar. Grundslag nummer två är våra uppercut. Den ska träffa motståndarens haka. Och den ser ut ungefär så här. Så små slag. Hela tiden en böjning i armbågsleden. Så jag vill inte att det är någon biceps curl. Så inte sträcka och böja på handlederna eller på armbågsleden. Utan hela tiden böjning i armbågsleden. Yes. Grundslag nummer tre. Så har vi våra krokar. Så du ska träffa motståndarens kind. Då ska du hela tiden ha 90 grader i armbågsleden. Och det ser ut så här. Motståndarens kind. Och 90 grader i armbågsleden. Och kurva hela tiden ryggen. Och spänn magen. Yes. Så det var det. Så vi ska börja med att testa våra slag. Vi börjar med upper och jabbar. Sen kör vi upper och sen kör våra krokar. Och sen så kommer vi att köra lite olika kombinationer av dem, alla tre. Men bara för att känna på grundslagen så kommer vi att börja med våra jabbar. Så vi börjar rakt ut och rakt in. Och om du vill så kan du göra som jag, att ni har en liten vridning i axelleden så att tummarna pekar utåt. Och känner ni hur ni har kontakt med era sneda magmuskler? Så när du slår mer höger så ska det kännas på höger sida om er mage. Och känns det bra så kan ni prova att öka takten lite grann. Verkligen slå ut slagen allt vad ni kan. Glöm inte andas. Och några gånger till. Och så kör vi 5, 4, 3, 2, 1. Pausa. Och så kör vi våra upper. De skulle träffa motståndarens haka. Och här så vill jag att axlarna ska gå som en liggande åtta. Och även här vill jag att ni ska ha kontakt med era sneda magmuskler. Och sjunk ihop lite grann. Och kurva ryggen lite grann. Och om du vill så kan du prova att ta ut slagen lite mer. Så att nävarna går ungefär så långt upp som till toppen av ert huvud. För då kan det vara lättare att få kontakt med magen. Och några gånger till. Och så pausar vi där. Och så testar vi våra krokar som skulle träffa motståndarens kind. Och armbågarna ska vara som 90 grader hela tiden. Och
småslag. Och gå tillbaks till gard efter varje slag. Och under hela passet så utgår ni efter eran kropp och eran förmåga. Och om någonting inte känns bra eller gör ont, då vill jag att ni pausar. Lyssnar på kroppen. Kanske gör det ett lugnare tempo. Eller gör rörelsen mindre. Och när ni behöver så tar ni en paus och dricker. Och så kommer ni igång när ni är redo igen. Yes, hörni. Det var våra tre grundslag. Nu ska vi börja sätta ihop de här grundslagen i olika kombinationer. Och jag tänker att vi börjar enkelt. Så vi börjar med våra jabbar igen. Raka slag. Rakt ut. Och rakt in. Och vill ni så kan ni som sagt ha en liten vridning i axelleden så att tummarna pekar utåt. Och känns det bra så kan ni prova att öka takten lite grann för att få upp pulsen ännu mer. Så hur snabbt kan ni slå nu då? Ska vi testa våra jabbar så snabbt vi bara kan. Rakt ut och rakt in. Och andas hela tiden så att musklerna får syre. Och så ska vi alldeles strax gå över till att köra våra uppercut. Och det gör vi om 5, 4, 3, 2, 1. Och så kör vi uppercut. Även dem kan vi köra i ett litet högre tempo nu. Om det känns bra. Annars så saktar ni ner. Och kör i ett tempo som känns bra för dig. Och kom ihåg, axlarna ska gå som en liggande åtta hela tiden. Och så går vi över till våra jabbar igen. Våra raka slag. Ni jobbar hela tiden i det tempot som ni själva vill och lägger det på den nivån som känns bra för er. Har ni fortfarande kontakt med er mage, kurvan i ryggen och slår ni ut slagen ordentligt och går ni tillbaks till att skydda er kind efter varje slag. Ska göra allt jag kan nu då i 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 och så kör vi våra krokar innan vi ska köra en paus. 90 grader i armbågsleden hela tiden. Och slaget ska träffa motståndarens kind. Och gå tillbaks och skydda ansiktet efter varje slag. Och behöver ni så pausar ni. Men vi ska alldeles strax pausa tillsammans innan jag ska förklara vad vi ska göra härnäst. Så vi kör 10 till. Och där pausar vi. Ta gärna lite vatten. Så.
Så, nu vill jag att vi ska få upp flåset riktigt ordentligt. Och vi ska jobba med sprintintervaller. Och antingen så sprintar du på stället med dina händer. Eller så sprintar du på stället med dina fötter. Så, men vi ska börja lugnt och försiktigt. Så när ni är redo så kan ni haka på mig och börja jogga på stället. Och göra er förberedda på att sprinta allt vad ni kan. Och ni som använder era ben får gärna göra höga knän nu. Och när ni sprintar allt vad ni kan så vill jag istället ha små snabba fötter. Och för oss som använder våra armar vill jag ha små snabba armar istället. Så, vi kan börja öka och göra oss förberedda på vår första sprintintervall. Så snabbt vi bara kan. Och så kan vi öka lite till. Och lite till. Och alldeles strax så är vi uppe i vårt max. Så vi kör max om 3, 2, 1. Och så kör ni allt vad ni bara kan. Snabba fötter, snabba armar. Spänn magen hela tiden. Allt vad ni kan. Och kom ännu lite till. Vi orkar. Och så kör vi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Långsammare tempo igen. Kom ner i varv. Andas. Skaka loss. Stanna om ni behöver. Och så kör ni igen när ni känner er redo. Så om 3, 2, 1 kör vi allt vad vi kan nu då. Snabba fötter och snabba armar. Och så kör vi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Andas. Sakta ner tempot. Stanna av om du behöver. Drick om du vill. Och så kör du igen när du känner dig redo. Så ska vi alldeles strax sprinta igen. Det snabbaste vi kan. Så ni kan börja öka takten lite grann. Och så ökar vi lite till. Och om 3, 2, 1. Varsågod, allt vad ni kan. Och så gör vi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sakta ner. Skaka loss. Rull på kroppen. Och så kör vi igen. Och så ska vi göra oss förberedda på att sprinta sista gången nu. Så vi kör allt vad vi kan om 5, 4, 3, 2, 1. Varsågod, allt vad ni kan. Snabba armar, snabba fötter. Och kom igen nu där vi orkar. Och så gör vi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bra hörni. Ta lite vatten innan vi fortsätter. Så ska vi ge oss på ännu en kombination av övningar. Och nu så vill jag att vi ska jobba 8 stycken jabbar. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och
Sen ska vi sprinta 8 eller höga knän, snabba armar så. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och sen jabbar. Ja. När ni är redo så kör vi 8 jabbar. 8 snabba armar eller höga knän så. Varsågoda, kör i eget tempo. Och kom ihåg, gå tillbaks till gard efter varje slag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och sprinta. Allt vad ni kan. Och jabbar. Och kom ihåg, gör det ont eller just obehagligt, så gör ett lugnare tempo. Du kör hela tiden efter din förmåga i ett tempo som känns bra för dig. Så höga knän eller snabba armar och raka slag. Rakt ut och rakt in. Och kom ihåg att ni kan ha lite vridning i axelleden så att tummarna pekar utåt. Vi kör lite till innan vi ska ge oss på våran nästa kombination. Och sista gången nu hörni. Och avsluta med sprint. Och där pausar vi. Bra jobbat. Nu ska vi köra 4 stycken jabbar åt höger. Så 1, 2, 3, 4. Sen ska vi köra 4 upper framåt. Så 1, 2, 3, 4. Och jabbar vänster 4. 1, 2, 3, 4. Och sen tillbaks till mitten. Och köra 4 upper. Och sen kör vi 4 jabbar höger. Så när ni är redo så kan ni börja med 4 jabbar höger. Varsågoda. Och mitten, uppercut. Och vänster, 4 jabbar. Och mitten. Känn på slagen lite och när det känns bra så kan du prova att öka tempot. Så hela tiden 4 stycken slag. Först ut i sidorna och sen mitten. Och kommer ni ihåg, när ni kör era jabbar så vill jag att axlarna ska gå som en liggande 8. Och lite till. Hela tiden 4 slag. Motståndarens näsa, motståndarens haka och motståndarens näsa. Och sista varvet. Och avsluta med 4 stycken uppercut. Bra hörni. Nu ska vi ge oss på en ny kombination. Och då vill jag att vi ska köra 4 stycken krokar. 4 stycken uppercut.
Och 8 stycken jabbar. Så vi testar den här kombinationen med 4 krokar, 4 uppercut och 8 stycken jabbar. Varsågoda och kör eget tempo. Och kommer ihåg att när ni kör er uppercut så kan ni ta ut slagen extra mycket så att ni slår upp dem så att ni träffar, slår upp ända till toppen av ert huvud. Och känns det bra så kan ni prova att öka tempot lite grann. Och blir det för mycket så pausa och kom igen när ni är redo. Vi övar både våran koordination och balans, styrka och kondition när vi kör våran skuggboxning. Perfekt träning. Okej, några gånger till innan vi byter kombination. Så kör ett varv till med krokar. Uppercut. Och så avslutar vi med 8 stycken jabbar. Bra hörni. Nu har vi bara 2 stycken kombinationer kvar. Och nu vill jag att vi ska köra 8 stycken jabbar. Följt av 8 stycken uppercut. Yes. Vi kör. 8 jabbar. Uppercut. Och så kör vi jabbar. Uppercut. Nu har vi inte så himla långt kvar. Men känner ni att ni behöver pausa, så gör det. Verkligen slå ut slagen allt vad ni kan. Kan ni öka takten lite grann? Verkligen gör er av med de sista krafterna ni har nu. Och gör ni inte exakt 8 stycken av varje slag så gör inte det någonting. Och så gör vi de sista uppercutten. Och så kör vi våra jabbar. Och så fortsätter vi med jabbar nu. Det här är det sista vi gör. Era sista krafter nu hörni. Spänn magen, kurva ryggen, slå ut slagen
och skydda garden, ert ansikte med handen som inte slår. Och så gör vi allt vad vi kan i 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Så bra jobbat. Nu ska vi bara sträcka ut, stretcha. Och så är vi klara. Så, luta huvudet åt sidan. Och luta huvudet framåt så du tittar åt motsatt bröstkorg. Ta upp huvudet till mitten. Lyft huvudet åt andra hållet, mot andra axeln. Och så tittar du åt motsatt bröstkorg. Ta upp huvudet till mitten. Knyt händerna bakom ryggen och vinkla handflatorna bort ifrån dig. Och lyft armarna så långt upp du kan mot taket som möjligt. För att sträcka ut dina axlar. Kom ner i varv. Andas. Efter detta högintensiva pass. Där vi har övat både upp vår kondition och styrka och koordinationsförmåga. Och så gör vi tvärtom. Pressar händerna framåt. Handflatorna bort, ut ifrån er. Och kurva ryggen lite grann. Och så kan vi istället ta ut armarna i sidorna, handflatorna mot väggarna och axlarna bort från öronen. Så pressa axlarna neråt. Och så kan vi göra tvärtom. Fäll ner händerna och vrid tummarna bakåt lite grann. Att armbågarna pekar ännu mer bakåt. Och även här, tänk på att sänka era axlar. Så kan ni komma in med händerna. Och så kan ni vrida i överkroppen. Och så tar vi andra sidan. Så ska vi avsluta med att sträcka ut våra axlar. Och andra axeln. Så, det var allt för idag. Superbra jobbat. Tack för mig.